Ja. Emma, först och främst varmt välkommen till Djurgården. Tack snälla, det känns jättebra att vara en del av Djurgården. Du skriver på i maj och tränar med laget nu en tid. Hur har första perioden varit? Men sjukt kul att vara på plats. Det känns jättebra att vara igång med Djurgården. Och när du skriver på för DIF, vad var det som fällde avgörandet? Jag får väldigt bra intryck. Det är en professionell organisation och vi vill blicka framåt på damsidan och jag vill vara en del av den satsningen. Du kommer ju in tillsammans med en hel del andra nyförvärv i laget. Lite av en ombyggnation av laget får man säga det kommande säsong. Hur är känslan kring den grupp som håller på att växa fram? Jag ser fram emot att se vad vi som grupp kan skapa och hitta på tillsammans för bra. Och för egen del, du kommer ju hit med en rad säsonger i SDHL under bältet, även landslagsspel. Hur ser du på de kliv som du vill ta i Djurgårdströjan? Jag hoppas på att få ta en ytterligare större roll och ta kliv i min egen utveckling men också vara med och driva Djurgårdens utveckling framåt. Tittar man på Djurgårdslaget, är det några spelare du är bekant med sedan tidigare? Men det är självklart ett par stycken. Vi är ju många från Djurgården men andra lag i ligan också som man känner till sedan tidigare. Så att det är kul med många bekanta ansikten. Och nu som sagt träningen igång, varit på isen förra veckan. Vad har ni gjort de här två veckorna så långt? En hel del komma in i nya grejer och sådär. Men vi har börjat titta på försvarsspelet redan och se vad vi kan bygga där. Nästa vecka drar ju matchandet igång. 4 försäsongsmatcher totalt sett. Vad blir viktigt att få ut av den här perioden skulle du säga? Det är ju att försöka komma in på detaljnivå på en gång tänker jag. Och bygga med truppen och få alla känna sig en del av laget och komma igång helt enkelt. Rickard, nya säsongen igång på allvar som en vecka tillbaka med isträning. Hur sammanfattar du den första perioden? Bra energi, mycket intensitet och hårt jobb från alla tjejer. Jag tycker att det ser jäkligt spännande ut. Och ett på många sätt nytt lag får man säga, ett nytt Djurgårdslag som står på isen. Vad kan du säga om den grupp som håller på att formas? Ja, men det är en ung grupp med spelare som vill jäkligt mycket. Så att det är fantastiskt roligt att vara ledare för den här gruppen. Det kommer ta lite tid men jag tror att det kan bli riktigt bra. Ja, för nu som sagt stora delar ny grupp och försäsongen igång. Vad ställer du för krav på, vad ska man säga, träningsupplägget och så vidare att ha så pass många nya spelare nu när man ska förbereda sig för den nya säsongen? Ja, men det gäller ju att vi liksom går igenom grunderna i hur vi vill spela så fort som möjligt egentligen. Så att vi har gnuggat försvarsspel den här veckan, eller förra veckan då, och lite grann på den här veckan. Sen gäller det att ta steg för steg i grundspelet, men samtidigt behålla intensiteten i träningarna. Så att, det har vi gjort bra hittills, så vi är på väg. Och det är inte bara nytt på spelarhållet utan även på tränarsidan. Nya assisterande tränare till dig, Johan Kjellgard, ett bekant ansikte får man säga. Ja, precis, både sportchef och assisterande. Så att, ja, det blir spännande. Och du och Johan då, ni ingår ju såklart i en hel tränarkonstellation, men hur kommer ni att samverka? Just nu är det väl jag som håller i trådarna. Sen är det väl tänkt att Johan ska fokusera mer på forwards då. Och jag på backar och försvarsbiten. Så. Blickar lite framåt så första matchen redan nästa vecka. Då är det Brynäs som står för motståndet. Tankar om det? Ja, bara skönt att spela match egentligen. Bryta av från träningar. Försöka få till lite matchsituationer. Så vi kan jobba med det vi vill jobba med. Det är väl egentligen så tankarna går. Det är liksom inget resultatfokus överhuvudtaget utan bara försöka jobba på det vi pratar om på träningar och ta med oss det till match.